Möt Max. Det är jag som är Max. En 9-årig pojke som blir tvungen att flytta till en helt ny stad. Jag heter Saga. Där träffar han den mystiska Saga som bär på en hemlighet som hon delar med sig till Max. Så vill jag att du möter mig 10:00 ikväll vid dörren till er potatiskällare. För tror du, precis som Max gjorde, att marken under dina fötter bara består av jord, då får du allt tänka om. Välkommen till Spillevillernas land. Det här är Spilledala. Wow! Häng med på ett fantastiskt äventyr både över och under marken. Det är kamikaze time! Välkomna alla härliga äckelpäckeldiggare i tv-sofforna! Här nere i underjorden finns saker som inte är så trevliga. Jag är häss. Kung över de dukterna. Och det gäller för Max och Saga att hitta den magiska spillvillkulan innan de onda de dukterna gör det. Akta! Bingo, du måste bromsa! För sent att bromsa, kompis! Vi avbryter här för en efterlysning av 10 månader gamla Konrad Schnackenberg. Vi vill ha tillbaka dem! Ladda, sikta, kasta! Saga på dig! Jag tycker det här är läskigt. Akta på dig, idiot. Du måste vara häst. Oj, oj, oj. Du är till och med fulare än vad jag trodde. Det ska bli ett nöje att krossa dig. Hanoi Müller, Annika Lantz, Johanna Lidva, Felix Wallon, Martin Bentancourt, Carolina Fugglas, Therese Madsen, Elinor Åkerberg, Magnus Härenstam, Kjell Bergqvist, Max och Spillevillerna. En ljudsaga. Hörrni, vad finns grillkorven när man behöver den?